Hej och välkommen till en ny vlogg hörni. Idag är dagen äntligen här. Jag ska fixa det här jävla håret. Tyvärr har det gått av så jävla mycket så jag är rädd att jag kommer behöva klippa bort mer än vad jag vill. Och sen ska vi färga det också. Så ni får hänga på så får ni se resultatet sen. Där är jag framme. Jag vet inte om ni ser ingången. Nu är framme i Valbo köpcentrum och ska strax in för min tid som jag har nu klockan 2 och fixa den här. Så där, nu är jag klar hos frissan och alltså det blev ju så mycket bättre än hur jag såg ut innan och jag vågar även klippa en liten lugg där fram. Det känns så luftigt och skönt. Det är ju mycket kortare än vad jag är van vid. Nu är det typ precis ovanför brösten, annars hade jag ju varit typ ner hit. Men jag tycker att det blir bra. Så nu tänkte jag rulla hemåt igen och hem och fixa lite käk. Och ikväll blir det väl bara, ja men nu äta lite och mysa framför någon serie eller en film eller någonting.
Nej. I need to talk to you. Ursäkta ljuset, jag är nere i källaren i mitt förråd. Jag hade ordning när jag flyttade in hit och sen har jag inte orkat. Jag har bara slängt in någonting och en säck med sovspån och gått sönder. Ja, tänkte försöka röja upp lite. Dock är jag livrädd för att det finns 1000 kryp och spinnar här nu. Men vi kör. Jag vet dock inte hur jag ska göra för att ni ska se mig. Och så. Nu har jag tydligen skräplin också. Den här kartongen från kaninduren. Jätteonödigt. Det är för att jag inte orkar åka iväg nu. Alltså jag har så mycket snack så jag vet inte hur fan jag ska få ordning. Lite kul ändå att gå igenom, för man hittar ju saker man har letat efter. De har jag letat efter ganska länge. De här är ganska nya. Inte så använda. Vet man att de låg här nere? Där nu har jag standard klart i förrådet, alltså så gott som det går. Det ser kanske fortfarande, det är ju jättemycket saker. Den där ska ju slängas, men jag vill ställa det här inne så länge. Och här är en massa saker som jag vill få sålt. Massa kläder och grejer. Och däcken måste jag såklart ha här, men jag ska byta till de här däcken imorgon, sommardäcken. Men då kommer jag ändå så inte räcker stå här, så de lägger en plats ändå. Och den här säcken ska också slängas. Allt det här samlar ihop här inne som kan slängas med skräp. Och sen finns det såklart mycket grejer kvar ändå. Och här är ju kaninens säckar. Så det går liksom inte att göra bättre än så här just nu. Sen har ju Jimmy redan gått upp med massa grejer. I lägenheten, så nu är det kaos där istället. Och sen ska jag ha med och lära upp vissa saker som jag kan sälja och ge till mamma om hon vill ha och så. Det här är mitt andra förråd, typ matkällare.
Nu är så liten så jag har oftast inte så mycket. Nu ser jag nu typ ingenting för ljuset är dåligt. Men jag har en bur där som mamma tillfället tog när jag hittade kaninen. Så vi behövde ha någonting snabbt innan jag kunde köpa en ny. För han, jag vet inte om jag sagt det tidigare video, men han hittade vi ju. Jag hittade han ute. Ingen visste om han hade någon ägare och så. Så fick han bo kvar med. Så därför är det så. Sen har jag, det är också hans saker som han inte använder. Sen har jag en till kaninburkartong. Sen är det inte så mycket mer här inne. Kanske inte så intressant att veta heller. Jag vet inte. Hej farmor, det är Rebecka. Men nu hör jag ingenting. Hej farmor, det är Rebecka. Ja, men nu hör jag Rebecka. Ja. Hej Rebecka. Hur står det till med Rebecka? Ja, det är bara bra med mig. Det är det? Ja. Ja, vi är ju fångar, väl? Ja, ni får väl inte gå ut, ni? Nej. Men det går bra. Det gör det? Ja, flickorna går och handlar, men det blir långsamt. Ja, det kan jag tänka mig. Hej då, Rebecka. Hej då. Hej. Vad säger du då, tjejen? Pratat lite med farmor. Ja, Matta har pratat med farmor innan hon åker och handlar. Ja. Men nu ska Matta åka, vet du. Ja. Kan inte du följa med, eller? Vad är du då? Nej. Ska du komma? Nej. Hej då, Molly. Så där, nu ska jag springa in och handla lite bara. Till kväll. Och låset har väntat på mig. Nu sitter hon. Väntar på att Matte ska komma hem sig. Vad läskigt med bilen, va? Knäpp på. Ja, du väntar på Matte. Va? Ja, Matte kommer. Matte måste bara ta med sig grejerna. Kom då! Ja. Bra tid. Jag har bara sprungit in och ut idag. Ja. Gå in nu. Thank you.
så den har vi slängt in sommarräcken i bilen och ska åka till mamma och pappa och pyta dem. Men det är inte så roligt att vara ute idag dock, för det blåser ganska mycket. Idag är det måndag och som ni såg så filmade inte jag så mycket igår hemma hos mamma och pappa. När vi kom dit så var min bror där och hans tjej och brorson. Så mysade lite med dem, fika, bytte däck och sen åkte jag hem. Jag tänkte att jag ska flytta in mikron i skafferiet så jag slipper ha den på bänken så att jag får större yta här. Jag har plockat ut en hylla här nu för jag vet inte riktigt vart jag ska göra hålet än. Jag ska göra det där hålet så att jag kan stoppa mikron i skafferiet. Men där jag lånar mamma och pappa vet jag kommer inte riktigt åt att göra ett hål i hörnet. Och det vill jag helst göra, så nu ska jag åka till Jäm och Fix och kolla om de har öppet, om de har en sån annan modell. Sådär, nu har jag varit inne och köpt de här istället. Här fanns det till och med en mindre storlek än vad jag lånade av pappa, och så slipper man det där stora typ huvudet, eller vad man ska säga, som är på den jag lånade av han. Utan att man använder bara de här delarna liksom, som den man vill ha. Det är nog bra. Jag var till ICA också och handlade lite smått bara, och jag filmade ingenting då. Först tänkte jag inte på det, men sen är det inte så roligt kanske att följa med på det. Så nu ska jag ta med mig det upp bara och det här och se om jag kan bara hålla med det där istället. Så där, jag filmade ingenting när jag höll på, men innan hade jag mikron här. Så jag tyckte liksom att man hade så lite bänkyta innan. Så nu står den här inne. Och innan hade jag en SodaStream här också, men den används aldrig så jag ställde undan den. Så det ser lite mer klint ut.
har lånat en sån här mattvätt av min pappa. Så jag tänkte prova göra ren den här stora mattan. Det blir nog ganska svårt. Jag tänkte om jag skulle få bort det värsta i alla fall. Som sagt, den här mattan var inte så fräsch. Och det där är bara från typ den här fläcken. Och mattan är jättestor. Fy fan. Största anledningen till varför jag lånade hem mattvätten och mattpappa är för den här sänggaven. Min sida är relativt ren i alla fall, men jag vet inte vad Jim har gjort. Så jag tänkte i alla fall prova om det går att få bort. Vi får se. Nu är den ju fortfarande lite blöt, men man ser ju resultatet. Den ser mycket bättre. Det är tisdag och jag tänkte avsluta vloggen här. Glöm inte att tumma upp videon och prenumerera på kanalen, så syns vi nästa.